bästa med att vara praktikant så här, det är ju att man får ju ändå glassa lite och åka lite taxi så här i stan. Och så kan man ta en liten titta så här i fin utsikt Stockholm. Inte bara massa kossor som från landet där jag kommer ifrån. Kjell sitter ju och leker med sin iPad där. Jag sitter och läser på här. Fakta. Fakta. Som sagt, det är en bra praktikplats. Så det är kul. Jag trivs. Är sockerkakan klar? Du skulle ju baka en sockerkaka. Fan, du kan filma och håller på. Man gör bara, säger bara till honom vad man vill ha gjort. Men vad gör du nu? Nej, jag gör ingenting, jag bara säger vad han ska. När man är praktikant så här, då får man ju vara på riktigt lyxiga ställen. Så finns det godis också som man får käka. Det känns riktigt bra. Så det är bara att ta vad man vill. Så Lars, sina fördelar. Gott. Det där var ju roligt att få vara med på sådana där uppdrag. Alltså, som handledare så har jag lite synpunkter här. Alltså, du, direkt är du och nalla i godiskålen. Godiset var ju upphällt, för det är ju jag som ska ha det. Jag är stjärnan, direktören, jag ska agera, jag behöver energi, jag behöver socker. Och du äter upp det framför näsan på mig. Och du har pratat om den här sockerkakan. Ja, ja. Vad är den? Vad är sockerkakan? Jag vill ha sockerkaka. Ja, men jag fixar det åt dig. Kjell har ju då bett mig att göra en sockerkaka. Det känns ändå rätt kul att man får lite nya arbetsuppgifter. Inte bara städa toaletten och dammsuga golvet. Här har vi då sockerkakan som jag har gått och köpt för mina egna pengar. Det är bara att följa instruktionerna här. Det känns rätt tryggt och jag hade VG i hemkunskap, så det känns riktigt bra. Att smöra för handledaren, det är alltid bra faktiskt. Nu ska vi ha i smeten här i en kastrull. Åh, hej. Allt ska i. Sockerkaka, sockerkaka. Och då slänger vi det. Och så nu ska det vispas. Då kör vi. Heja, heja. Sådär ja, nu är sockerkakan klar och den ska in i mikron. Och jag hoppas Kjell blir nöjd och glad och att det ska smaka gott. Men jag är inte så high på den här mikron än, men Kjell har sagt att det går typ inte att göra fel, så det är väl bara att ställa in, dra igen den och klicka på jättestart. Perfekt. Fan, vilken smäll. Jävlar, vet du. Vad är det? Det sitter sockerkaka i taket. Gud vad bra. Ska du ligga där hela dagen eller vi ska jobba? Det sitter sockerkaka här i taket om någon vill ha. Hur ska det gå för lilla mig?